Hon vet det. Ja, jag ska rädda det. Halli hallå och hjärtligt välkomna tillbaka ska ni vara till trappscenen under West Pride. Jag heter Alexa Lundberg, jag är konferensier här. Välkomna också ni som följer oss via webben. Nu blir det liv i luckan för ingen mindre än författaren Mian Lodalen är här tillsammans med Marcus Gustafsson som ska prata bland annat om böckerna Lisa och Lilly och Lesbiska ligan och om hur situationen har sett ut för hbtqi-personer historiskt, bristen på öppenhet inom arbetarrörelsen och allt det som finns kvar att göra nu och i framtiden. Till den här punkten så tänkte vi faktiskt spara lite på frågorna för att det finns alldeles för mycket att prata om. Men givetvis så kan ni som följer oss via livestreamen skriva i chatten så får vi se om det finns utrymme mot slutet. Men vi lovar ingenting. Med det sagt så välkomnar jag Marcus Gustafsson och Mian Lodalen! Tackar, tackar. Får jag säga något först bara? Ja, men absolut. Jag fattar att luften lite gick ur er nu. Vad är Mona Sahlin? Vad är kaninen? Ja, det vet ju du. Frukanin, det vet ju du bättre att det har blivit hon har blivit felbokad eller det är inte erat fel men så har det blivit i alla fall. Men jag lovar, det kommer bli hopp och skutt även här. Ni kommer inte bli besvikna. Ge oss 10 minuter så kommer jag vara minst lika rolig som Mona Sahlin. Och Marcus också. Vi är jätteglada att ni är här och ser alla. Det här är ju min favoritscen. Det vet ni som har sett mig framträda här förut. Så jag är superglad och nu ska vi gasa, gasa, gasa. Nu jäklar, nu kör vi så det rykar. Vad de sa? Säg till Mian Lodalen att hon håller sig på mattan. Fick jag besked om i, här utanför i logen. Mm. Jag vet inte om det var bokstavligen eller bildligt. Ja, vi får se hur du går. Vi får se. Men varmt välkommen Mian. Varmt välkommen till Göteborg. Tack snälla. Tack. Och vad har du för förhållande till Göteborg? Ja, men jag har ju redan sagt att det här är en av mina... Trappscenen är ju en av mina liksom, favoritscener att framträda på. Jag är alltid lika glad när jag kliver av i Göteborg. Och jag har delar av min släkt här, jättemycket kompisar. Jag har lite gamla ex. När man är så här gammal har man ju lite ex. Om man är homo. Så att jag har ett mycket varmt förhållande till stan. Hör ni bra där uppe? Härligt. Jag skulle ju säga också att ni får gå om ni vill. Jag skulle ju vara... Men nu kommer det ju faktiskt. Hej! Ni ska inte gå. Ni är jättevälkomna. Det kommer ju fler folk. Det är roligt. Ja. Men du har ju faktiskt slått publikrekordet här på trappscenen en gång i tiden. Ja, ja. Tänk att jag gjorde det. Jag slog Sven Wolter då, hans rekord. Mm. Så det var fantastiskt. Nu låter det som att ljudet inte är med va? Är det så? Hörs det? Nej. Då ska vi se om vi kan lösa det. Tick, tack, tick. Nu kanske. Hörs det nu? Ja, bra. Ja. Men som sagt, varmt välkommen. Det är ju Göteborgs arbetarförening i samarbete med Socialdemokraterna i Göteborg, ABF i Göteborg och LO-distriktet i Göteborg. Jäklar vad mycket i Göteborg, det blev ju den meningen känner jag nu. Som arrangerar det här samtalet och jag sitter i styrelsen för Göteborgs arbetarförening och vi jobbar bland annat med att dokumentera och kartlägga arbetarrörelsens historia. Och jag kan säga att kartläggningen och dokumentationen är väldigt, väldigt gubbig. Det är mest män som lyfts fram. Så därför känns det jätteroligt att få arrangera det här samtalet och lyfta fram dina böcker som har kallats för modern arbetarlitteratur och handlar ju om arbetarkvinnor. Ja, romanerna Lisa och Lilly och Lesbiska ligan. Sätta upp dem och se folk. Ja, precis. Och Lisa och Lilly kom ju 2019, hösten 2019. Och jag kommer aldrig glömma när jag läste den. Du var snäll och skickade ett ex till mig. Och jag började läsa direkt och sträckläste den under en natt och blev väldigt, väldigt starkt berörd. Det är en fantastiskt vacker kärlekshistoria men också otroligt sorglig. Vad handlar boken om? För de som inte har hunnit läsa den ännu. Ja, men bra första fråga, för då pitchar jag gärna den. Vet ni vad en pitch är?
Det här säger jag över hela Sverige. Fan vad jag gör reklam för Göteborg när jag tänker efter. Då brukar jag säga, ja, heja Göteborg. Då brukar jag säga så här. En pitch är bokmässan i Göteborg. Du befinner dig vid Gotia Hotell. Du är på väg in i hissen. Och när du kliver in där, då stöter du på din favoritförläggare. Då har du på dig att från entréplan upp till räksmörgåsen på dig att övertyga den här förläggaren om att din romanidé, den ska realiseras och ges ut. Så nu får ni pitchen av mig då. Wow. I september 1911 så draggar polisen i Hammarby sjö i södra Stockholm. Och snart så hittar de två kroppar. Det visar sig att det är de försvunna tonåringarna Lisa Ström och Lilly Sundberg. Och de har inte bara bundit samman sina kroppar utan de har också fyllt kjolarnas fickor med stenar. Och de har lämnat ett avskedsbrev. I det brevet så skriver de att de har nekats att vara tillsammans. Men vi är oskiljaktiga, skriver de. Och så skickar de med endast en önskan. Och det är att bli begravna i samma kista. En gul ekkista med svarta fransar. Det är upprinnelsen till att jag ville berätta den här historien. Så jag skriver ju, precis som Marcus sa, deras kärlekshistoria. Deras sista år tillsammans i livet. Så mer än någonting annat så är det ju en kärleksberättelse. Det här självmordet är ju bara en liten del i slutet. Mm. Men nog så viktigt. Mm. Såklart. Mm. Nej, och Lisa och Lilly fanns ju i verkligheten. Hur fick du idén till att skriva en roman om deras öde? Jag satt på biblioteket Stockholm i Humlegården på stadsbiblioteket där. Och hittade en liten notis som var skriven av Per Anders Fogelström. Där han då skrev om det här dubbelsjälvmordet i Hammarby sjö. Och om spekulationerna kring det här självmordet. Och en av de spekulationerna var att de här två tjejerna var förälskade i samma kille. Varför inte också ta livet av sig? Jag bara kände, men det lät ju konstigt va? En annan spekulation var att de båda var gravida, antingen med varsin kille eller med samma. Och på den här tiden fanns ju ingen sexualundervisning, man visste knappt hur ett barn blev till. De skulle då alltså i gravtester, jag tittar på er som är unga där, det fanns inga gravtester, hör och häpna. De skulle då i realtid ha sett sina magar växa och sen bestämt sig för att dränka sig då. Jag tänkte att någonting i det här stämmer ju inte. Så att någon gång när jag får bra med tid så ska jag sätta mig och göra research på den här historien. Och jag är så glad att jag gjorde det för jag fann ju någonting helt annat. Så ja, det var bakgrunden till det. Mm. Hur många romaner har du skrivit? Jag var inte beredd på den. Ja, 20 böcker i alla fall var det någon som sa. Och då är det ju barnböcker och faktaböcker. Och jag tror 7 eller 8 romaner tror jag. Och detta var, 9 kanske. Detta var första gången du skrev en historisk roman. Ja, det var det. Och du har sagt att det var en ganska jobbig process. Ja, jag säger som Sara Lövestam. Vi har skrivkurser ihop. Och när hon håller sina föreläsningar då om historiskt skrivande så brukar hon öppna så här. Om det är någon här som sitter och kanske känner att åh vad kul, jag vill också skriva en historisk roman. Gör inte det. Ja, nej, det är ju både och. Det är ju jättemycket slit. Mm. Men jag ångrar ju mig inte. Jag är väldigt glad faktiskt att jag har skrivit de här romanerna. Vi ska säga det också. De här två böckerna ingår ju i en svit som ska handla om förbjuden kärlek i Sverige under ett halvt sekel. Och det som sen slog mig, som jag inte tänkte på först, det är ju att alla de här karaktärerna som har funnits på riktigt är arbetare. De var alla arbetare. Lisa och Lilly var ju, utöver att de var så hårt hållna hemma och fick slita där med allt vad det innebar, så var de ju pigor, båda två. De blir ju det senare i boken. Så jag har försökt ligga så nära sanningen, verkligheten, allt det jag har hittat i researchmaterialet. Mm.
Och Lisa och Lilly står staty i Stockholm. Ja. Och Mosebacke är det, va? Ja, precis. Mm. Men vad är det statyn heter? Systrarna heter den. Men för, det här är så farligt när man intervjuar mig så här, för då drar jag lite iväg. Men jag ska försöka hålla ihop med. Grejen är att här längst bak, det här är så ballt, om ni åker till Stockholm och har den här pocketen, så finns det en QR-kod. Då kan man gå i Lisa och Lillys fotspår. Då har de, det är så ballt att förlaget har gjort det. Så man kan gå till alla de här platserna som är med i boken. Bland annat statyn och systrarna då på Mosebacke. Men jag fick ett samtal när boken hade kommit ut. Och jag hoppas inte han tittar nu när jag ska göra mig lite latcho här. Men då ringde telefonen och jag hade bävat för att folk skulle säga till mig: du kan inte veta om de är lesbiska och varför har du skrivit så här och sådär. Och då ringer telefonen och jag är ute med min hund. Och jag går just i Vita Bergsparken där flera scener utspelar sig. Och så svarar jag och så hör jag en röst som säger: ja, är det Myan Lodalen? Oh nej, tänkte jag, gubbe. Jag ringer från min villa i Stocksund. Nej, det sa han inte. Men det lät så. Ja, ni förstår vad jag menar. Lite så här Djursholm. Ja. Och då tänkte jag, nu kommer det. Ja, jag har läst den här romanen. Jag bara höll i mig. Så här, har ni tid ett ögonblick? Ja, lite grann. Jag bara, åh nej. Stålsatte mig. Hur som helst, då berättade han att han var god vän med konstnären Nils Sjögren som gjorde statyn, som skapade den. Så jag ringer bara för att säga till dig att jag vill berätta att Nils och hans fru var övertygade om att Lisa och Lilly hade ett kärleksförhållande. Jag bara, jag har all tid i världen, så jag... Så att, alltså det är ju så roligt när man får ens egna fördomar kommer liksom helt på skam. Det var det ju precis tvärt emot vad jag trodde. Och sen berättade han att jag kan berätta för dig, jag ska inte prata, att han hade den ena av tjejerna, prototypen till den, hemma i sitt vardagsrum. Och ni förstår ju, ni som har sett statyn fattar ju vilket vardagsrum vi talar om. Här pratar vi stuckatur och några meter i takhöjd, va? Men det var ju väldigt, det här får ni bara som en kuriosa. Jag tyckte att det var väldigt intressant ändå. Och att Nils Sjögren, det var hans viktigaste konstverk. Så han jobbade med den här statyn i 20 år. Och jag tror faktiskt, många har ju varit och kladdat på statyn nu, målat blod på ögonen, de har gett dem kläder, de har strukit över skylten systrar och kallat dem. Alltså det är ju för att folk har blivit berörda av romanen. Men jag vill ändå liksom ta Nils Sjögren i famn och säga att jag tror att han gjorde sitt allra yttersta för att hedra Lisa och Lilly, och för att man kunde ju inte säga att de var ett kärlekspar på den tiden. Så systrarna fick bli det närmaste man kunde komma. Så tror jag. Så hatten av till dig, Nils, om du hör detta i himlen eller var du är någonstans. Ja. Hur många av er har läst Lisa och Lilly? Upp med en hand. Ja, men hej Göteborg, Friskis och Svettis, jajamän. Ja. Men för de som inte har läst Lisa och Lilly, vågar vi avslöja hur det gick? Fick de begravas tillsammans? Ja, men det tycker jag vi kan avslöja, eftersom det är ju just kärleksberättelsen som är det centrala här. Nej, men det här var ju också väldigt rörande med föräldrarna som var väldigt irriterade på dem. Det var ju precis som de skriver i det här avskedsbrevet, att de nekades att vara med varann. Men föräldrarna lät dem faktiskt ha en gemensam begravning. Att människor fick defilera runt katafalken. De tog in deras bästa vänner som fick sjunga vid. Kisterna stod bredvid varann. Och sen bars de ut av de här tjejerna. Och sen fick de sin sista vila bredvid varandra i en varsin fattiggrav. Mm. Så var det. Och det tycker jag ändå är så här rörande att föräldrarna gjorde det. Det var nog ganska ovanligt att man hade en gemensam. Lars Gårdfält, det vet ni vem det är. Eran präst, jag kallar honom eran präst. Han sa det till mig, att, för jag sa, är det någon som har blivit begravd i samma kista? Och det sa han, det har han aldrig hört talas om. Så det var nog en omöjlighet, men föräldrarna mötte upp Lisa och Lilly så gott de kunde. Jag tycker att
Det är ju sällan det människorna det är fel på, va? Utan det är systemen, det är politiken, det är systemen som det är fel på. Det är lagarna det är fel på. Att det var förbjudet, att Lisa och Lilly aldrig fick lov att ha sin kärlek i fred. Mm. Det är ju inte enskilda människors fel, utan ja, de system vi lever i. Du nämnde att Lisa och Lilly är den första delen i en svit om tre. Och jag har under lång tid sagt att du håller på med en trilogi, men jag har ju nu fått lära mig att det är en svit. Ja, för de som inte vet skillnaden, vad är skillnaden? Nej, jag vet inte. Vi struntar i det. Jag får så här bassningar. Det är män som säger, ja, ringer ibland och säger att nej, det heter svit. Nej, skillnaden är ganska enkel. En trilogi måste vara samma personer, så det är lätt. Och det är det ju inte här, det är olika. Det som binder ihop dem är ju förbjuden kärlek. Det är ju det som är temat. Och hur homosexuella har straffats genom historien för sin kärlek och sexualitet. 1944 så avkriminaliserades sexuella handlingar mellan personer av samma kön. Och det handlar den andra delen i sviten om. De sista som dömdes för sexuella handlingar mellan personer av samma kön. Mm. Lesbiska ligan, en sann kriminalhistoria. Har du lust att pitcha den också? Ja, nu vet ju ni vad en pitch är. Upp till räkmackan i heaven. Ja, då blir det så här. Den 1 april 1943 så får polisen larm om ett lägenhetsbråk på Grev Turegatan på Östermalm i Stockholm. Och när de här två konstaplarna kommer dit så går de två trappor upp och då ser de att det är en kvinna som skymtar i en av dörröppningarna. Det är Margit Sacke och hon har flytt in till en granne och det är hon som har larmat. Inne i Margits lägenhet så hittar polisen två kvinnor på en duschatell och misstänker genast att det rör sig om, citat, ett onaturligt beteende, slutcitat. En av de här kvinnorna, hon heter Eva Lindberg och hon tänker inte låta sig hunsas av några poliser. Utan hon går till motattack, varpå de naturligtvis griper henne, släpar ner henne för trapporna, kastar in henne i polisbilen och kör henne till Bergsgatan, till polishuset där. Och där påbörjas ett långt, långt förhör som ska pågå långt in på natten. Och när Eva Lindberg äntligen släpps ut och Kungsholms kyrka slår två slag, så är jag övertygad om att Eva inser att det här gick inte bra. Hon har pratat alldeles, alldeles för mycket. Det är upprinnelsen till den berättelsen. Att jag ville gå tillbaka och se vad var det som föranledde det här svartsjukedramat på Greve Turegatan. Och hur de här kvinnorna träffade varandra. Och hur det kunde gå som det gick, ja. Lesbiska ligan är en fantastisk roman. Bland det bästa du har gjort, tycker jag. Tack, vad snäll. Jag vill inte säga lite. Jag tror Marcus vill ha en bärs efter det här nu. Han fiskar efter. Nej, men tack snälla, tack. Det var fint sagt. Nej, men det menar jag verkligen. Men ja, den var tack. Också väldigt, väldigt jobbig att läsa. Det vände sig i magen på mig flera gånger att läsa om vad de blev utsatta för. Offentligt, media gottade sig i den här historien och de blev uthängda inför hela svenska folket. Och du har ju gjort jättemycket research även inför lesbiska ligan och läst massa förhörsprotokoll och så. Vill du berätta om den researchen och vad det väckte för känslor hos dig? Ja, nej, men det är en bra fråga. För det första var jag tvungen att gå in i och försöka förstå de här fem kvinnorna. Och vem som skulle berätta historien. Det är inte lätt att berätta om fem perspektiv. Så jag valde Eva Lindberg som är en... Välkomna, sätt in, ni kommer inte ångra er. Säger jag till alla. Och sen sitter de och bara, gud släpp ut mig. Men ni får gå när ni vill också. Nej, men jag valde ju Eva Lindberg därför att hon är, det fattar ni själva, en kvinna som går till attack mot poliserna 1943. Henne kan man ju inte komma runt. Hon måste ju vara med och berätta den här historien. Dessutom var hon ju spindeln i nätet. Hon hade legat med flest kvinnor i det här, det de kallade för ligan. Ja, men hon låg verkligen runt. Hon sparade inte på krutet. Och sen Margit Sacke är ju intressant, dels för att hon bor på Östermalm, men hon har också varit gift med en gubbe som heter, gubbeman, som heter Sven Alvar Sacke. Han var Sveriges första flygande reporter på Stockholms-Tidningen. Så hon är ju också spännande på sitt sätt, plus att hon faktiskt är sjuk i TBC.
som var en av, alltså det var den vanligaste dödsorsaken i Sverige under den här tiden. Så att det är ju, de är två olika kvinnor, men så att jag låter dem berätta. Och sen började jag då ner mig i hur har de här relationerna sett ut. Jag ska säga också att det är inte jag som har hittat på lesbiska ligan, utan det var polisen i samarbete med media som myntade det här begreppet. De hade sprängt en homosexuell härva, sa de. En lesbisk liga får verkligen göra det hela spännande. Och det stod i Aftonbladet att det är en riktigt otäck historia som har utspelat sig i Stockholms rådhusrätt. För de ställs ju sen inför detta. Men när jag skulle sitta och gå igenom förundersökningsprotokollen. Alltså det är så explicit. De ställer så explicita frågor om deras sexliv. Så jag, Riksflatan själv, satt och rånade ner i regnbågsstrumporna. För att det var så jäkla jobbig läsning. Verkligen. Och jag kan inte ens föreställa mig hur tungt jobbigt det måste varit att sitta i ett polisförhör på den tiden när man inte ens pratade om sex. Man satt ju inte på middagar och snicksnackade om sex eller om sitt sexliv eller om preventivmedel eller någonting sånt. Mm. Och att få de här frågorna, jag kan inte ens säga det. Är det någon som har läst den här lesbiska ligan? Ja, jag älskar Göteborg. Gud vad mycket armar. Och män också. I love you. Nej, men ni vet ju, ni som har läst, att det precis vad jag menar. Jag kan liksom inte ens ta det i min mun så explicit är det. Så att det, på det viset var det ju faktiskt plågsam läsning. Mm. Men jag har ju gjort det så lästillgängligt som jag kunnat då för läsare. Mm. Men det är ju något fruktansvärt vad de här kvinnorna blir utsatta för. I Sveriges riksdagsnamn. Alltså att vi hade lagar på den här tiden. Och vet ni vad jag tänkte? Jag tänkte så här. Eftersom jag skrev den här som utspelade sig 1910-1911. Och den här då 1943. Så för mig så var det ju som att bara vända på axeln. Det var ett par andetag bort. Där vi hade lagar i Sverige. Som inte tillät frivilliga sexuella relationer. Och jag tänker på inför det vi står idag med vad som sker i Ukraina, vad Ryssland har gjort mot sin queera befolkning under många, många år. Homo, queera, transpersoner som har tvingats fly från landet, som någon uttryckte det. Det är ju en intelligensreserv som bara har försvunnit ifrån landet. Och där är det ju många queera, såklart. Ja, det är bara att ta åt er. Nej, men och det vi står inför ett val nu, ett väldigt viktigt politiskt val. Där jag tycker att det finns anledning att titta bakom axeln hur vi har haft det i Sverige. Och vi vill inte tillbaka dit. Det är upp till oss alla som sitter här och som verkar i samhället idag att motverka detta. Mm. För det finns ingenting som är självklart. Det finns inga lagar, ingen abortlag i hela världen, apropå vad som hände i USA. Men heller inte våra rättigheter. Vi har ju slagits för våra liv. Vi har offrat våra liv för att komma dit där vi har kommit idag. Och så lättvindigt ska de inte få ta det ifrån oss. Ja, tack. Ja, det kan ju kännas som att det är länge sedan avkriminaliseringen 1944, men det är ju inte länge sedan. Nej. Jag själv jobbar i äldreomsorgen till vardags och det är flera som bor i området där vi arbetar som var unga då på 40-talet. Precis. Och alla vi hjälper och stöttar har varit med om tiden när det såg som en sjukdom. Det var ju först 1979 som Socialstyrelsen tog bort sjukdomsbegreppet. Mm. Exakt. Och först 1988 så infördes sexuell läggning som diskrimineringsgrund i den svenska lagstiftningen. Så innan 1988 så var det fullt tillåtet i Sverige att särbehandla homosexuella negativt jämfört med andra människor i Sverige. Du är en av mina stora Får jag bara påminna med en sak som jag tänker, och särskilt när vi sitter med den här punkten. Jag är ju inte socialdemokrat själv, det kanske var lite att sänka det hela. Men Mona Sahlin får ju skylla sig själv när hon inte är här och hoppar omkring och gör sin grej. Jag ska säga så här att det är ju ingen slump att alla, både Lisa och Lilio,
alla de fem kvinnorna i den så kallade lesbiska ligan var arbetare. Jag får ju frågan hela tiden, hade detta kunnat hända om man levde i överklassen? Och då brukar jag svara det, att det har varit ett helvete för hbtqi-personer, oavsett om du har levt i överklassen, någon slags medelklass eller arbetarklass. Men det är ju ingen slump att det är arbetarklassen som drabbas. Det fanns ju, ni som har läst mycket böcker vet ju att det finns, vi har ju ett otal författare som aldrig åkte dit, men som naturligtvis levde under en hård press. Karin Boye, Edith Södergran, vad heter hon? Tappa, vi hade den precis på hur, det kommer komma tillbaka. Ska inte fastna i det. Som lev, men som ändå klar, Kai Gullmar som jag skriver om till exempel, som var dåtidens största slagerförfattare. Hon skrev 500 slagerlåtar. Eller till exempel Billqvist som jag skriver om, ni vet, Min soldat. Nej, det är till och med unga människor nickar. Det är helt fantastiskt. Nej, men jag skriver, jag har lite bonusmaterial i slutet om lesbiska kvinnor som har varit ganska nedtystade faktiskt. Och min förläggare sa, nej men det där behöver du inte ha med. Men jag slogs för dem. De ska, det här är ju min, det här är mitt bonusmaterial till läsarna. Personer som jag inte hade en aning om själv. Julia Caesar, visste ni det? Hon är Sveriges argaste tant. Ska det vara gubbe? Jag ska ta det bröllopskonfekten. Alltså, kommer ni ihåg? Har ni sett någon gamling där uppe? Garva? Ja, hon var med i hundratals filmer och kabaréer och revyer. Hon var i Göteborg. Och hon hade haft Sveriges argaste kärring, kallades hon. Hon levde ihop med en kvinna, en operasångerska. Jag hade ingen aning. Och vi flater som tycker att vi är så jävla balla, eller vi, jag kanske då, men förr i tiden tyckte jag det. Att vi tycker att vi är så up to date, va? Att vi är ju avantgard och sådär. Men hon, Julia Caesar, fick jag lära mig nu, levde ihop med den här kvinnan tämligen öppet. Alltså man kunde ju inte prata så här, det här är min partner, eller kyssa varandra offentligt. Eller, det gick ju inte. Men att de inte gjorde någon hemlighet om att de levde tillsammans. Och det coolaste av allt, när de dog sen så lät de sig begravas i samma grav, och där ligger tre flatväninnor. Tre andra lesbianer har krypit ner. Ja, de kryper ju inte själva. Men de ligger också i den här graven. Är det ballt? Alla har hört på maken eller makan eller vad man ska säga. Helt otroligt. Så det har ju funnits en massa balla lesbianer som har gått under radarn. Men det är som sagt, kan inte nog upprepas, att det är ju ingen slump att alla kvinnor i den här romanen är arbetare. Och att de är ett lättare byte för polisen. De har inte det skyddet omkring sig, ekonomiskt eller socialt. Och de är frånskilda från män och så vidare. Så att de är ett lätt byte. Och det tänker jag också att det är värt att nämna när vi sitter just i den här punkten. Men också med vad vi står inför. Inför nästa val. Mm. Att de här arbetsrättsliga frågorna är inte oviktiga. Det är så många rättigheter vi har fått idag som vi tar dem för bara givna. Vi kan inte göra det längre. Oh. Ut och demonstrera. Ja. Vi alla. Mm. Förlåt, du hade en fråga för 20 minuter sedan. Ja, jag sa ju det. Ja. Käften kommer gå. Det är länge sedan mitt manus gick åt helvete, kan jag säga. Så det är bara att go with the flow. Men du, jag tar den. Du hade ju något bra på gång. Där. Ja, men du är ju själv född in i arbetarklassen. Hur har det påverkat dig? På många sätt tror jag. Sen har jag en lite konstig klassbakgrund i och med att mina föräldrar startade sen små företag och sådär. Vad är man då? Jag har ju själv ett eget företag, enskild firma. Jag känner ju mig inte som någon, ja, det är luddigt liksom. Jag tänker att det handlar om pengar, det handlar om kulturellt kapital. Det var fattigt när jag växte upp och risigt och kaosigt. Det behöver ju inte vara i arbetarklassen, men det var det. Och jag har en sak som jag tror att jag liksom aldrig kan skaka av mig riktigt. Jag har ju varit ihop med en överklassperson, det kanske ni vet. Nej, det vet ni. Jag får googla sen. Eller gör inte. Skit i det, det var helt oväsentligt. Jag skulle bara säga att jag har varit i överklassen, det var det jag skulle säga. Och hur sen, var det? Jag borde ju skriva fler romaner om det. Ja, det nej, jag. Men de är ju så här. De kan komma in i ett rum. Jag får inte gå utanför. Håll på mattan nu. Nu ska jag hålla mig på mattan.
Nej, men de, så här går de ju inte. Herregud. Nej, nej, utan de kommer in så här med helt självklara. Hej. Roligt att träffa er allihopa. Nu ska vi ha en riktigt rolig... Alltså, den stilen har ju de i vilka sociala sammanhang som helst. Och jag tänkte, fan vad underbart att liksom få det med sig. Du är kanon, du är jättebra. Du ska få gå på fina skolor. Du ska lära dig prata, hålla i alla jävla bestick. Och du kommer aldrig känna dig dum och så här, va? Medan jag fick någon slags motsatt av morfar och mormor och... Det fanns någon slags kuvenhet, eller vad jag ska säga, gentemot... Nej, vi kan inte gå in i allt det här, det blir så oavpladdrigt. Nej, men jag tror att jag... Lite dåligt självförtroende. Det tror jag har sipprat ner i generationer av... det var jag som gjorde så här släktforskning på mig, för jag har ju släktforskat på de här personerna. Så gjorde det på mig också. Det var ju, jag kan säga, det var ju inga andra som håller på med såna här... kolla i tidigare liv i någon kula. Så här. De är ju Napoleon. Ja. De är hjältar. De är drottningar. Och jag vet inte vad. Jag har bara smede och skit. Det är bara svetsare hela vägen ner. Långt, långt ner i liksom... I all tid tillbaka. Det finns inte en enda drottning där, kan jag säga. Så att jag tänker att det följer... det är intressant med vad generationer får med sig. Jag tänker på... jag ska sommarprata. Var det någon som såg det? Nej, det har ni inte sett. Nu säger jag det. 25 juli ska jag sommarprata. Helt otroligt. Tack för det förtroendet. Men jag kommer prata lite om de här grejerna också. Ja. Men känner du att du har gjort en klassresa? Absolut. Självklart har jag gjort det. Det finns ju ingen i släkten som förstod att jag skulle... Jag var ju så jäkla dålig i skolan också. Jag hade ettor hela tiden. Svenska var ju mitt sämsta ämne. Är inte det komiskt? Och sen hade jag ju i grundskolan en lärare i svenska och historia. Han hatade mig. Jag fick bara ettor. Det var ett till fem. Jag tittar på ungdomarna. Ett till fem var det på den tiden. Ett var det sämsta. Och fem var det bästa. När jag fick mina betyg, då visste jag aldrig på vilket håll sträcken var. Antingen var det så, eller så var det så. Ettor eller streck. Så det var som ett litet plockepinn, kan man säga. Hela betyget. Så att det var väl det sista någon människa tänkte sig att jag skulle skriva historiska romaner. Jag tror han roterar i graven. Min gamla lärare. Men hur blev skrivandet ditt uttrycksmedel trots allt? Hur kom det sig att du började skriva? Det var politiken faktiskt. Jag höll på att ockupera Jönköping på 80-talet. Och demonstrerade mot sälslakten. Började engagera mig politiskt. Och sen tänkte jag, kan inte bara stå och gapa i en megafon. Jag måste göra något mer. Jag kanske ska lära mig att skriva en insändare, tänkte jag. Det kan ju gjorde man på den, titta på ungdomar hela tiden. De fattar inte insändare, vad är det? Ja, det fanns kuvert, frimärken och telefoner med sladdar. Och ja, det var jättekonstigt tid. I alla fall, dåliga betyg, började intressera mig för politik. Och tänkte, jag gick ju ut ur nian. Och då visste jag faktiskt inte vad skillnaden på ett verb och ett adjektiv var. Jag gjorde verkligen inte det. Jag kunde inte läsa en tidning knappt eller titta på nyheterna. Jag fattade ingenting. Så att det har jag liksom fått lära mig sen. Och började plugga på folkhögskola. Heja folkhögskolan. På det viset började jag liksom skriva. Så att det var en stark vilja att förändra faktiskt. Samhället, jag ville förändra världen. Det kan man ju inte säga utan att låta patetisk. Men jag skiter i det. För det var verkligen det. Det var så. Och sen var det här med att vi vann kampen om den här brandstationen som vi slogs för ett ungdomshus i Jönköping. Och sälslakten upphörde ju faktiskt, för att ta bara två exempel. Så jag blev så övertygad om att politisk förändring är möjlig. Och det har burit mig genom hela livet. Sen ska vi inte ens prata om HBTQI-kampen. My God! Jag var sjukdomstämplad när jag träffade min första tjej. Vi var stämplade som mentalsjuka. Vi hade inga rättigheter. Att jag skulle sitta på trappscenen i Göteborg 30 år senare och ha rätt att
ingå partnerskap eller få ärva min... Nu har jag ju ingen tjej, det går ju åt helvete hela tiden för mig. Jag pratar ju alldeles för mycket, va? Det är ju det. Nej. Nej då. Nej, men seriöst alltså. Jag trodde aldrig att jag... Jag kunde inte drömma om att vi skulle få de här rättigheterna. Men jag har ju hela tiden strävat dit. Jag har ju stått på den här barrikaden i 40 år. 40 år. Så det är ju, ja, tack. Jag fick en liten applåd. Det är någon i min egen ålder som inser kampen. Nej, men jag ser ju många äldre här. Va? Vi har ju, ni vet ju vad vi har kämpat liksom. Jäklar vilken kamp det har varit. Men vi har ju nått enorma framsteg. Enorma. Så det är så mycket att försvara i Sverige. Ja. Nästa år är det faktiskt 20 år sedan din första roman kom ut. Jag får bara säga det. Mycket vi har att försvara i Sverige och vara beredda att återerövra. Det var det jag skulle säga. Precis. Vi måste vara beredda på att vi måste steppa upp igen. Mm. Alltså jag inser ju det. Det blir ingen jäkla vila. Jag kommer dö på barrikaderna. Mm. Jag tänkte jag får luta mig tillbaka snart. Alltså inte sluta jobba, det kan man inte göra när man håller på med det här. Det ger ju en krona i timmen, max 50 öre. Nej, men vill du avbryta nu? Nej. Nej, hon vågar inte röra sig nu. Ja, inte ni heller, ni verkar ju ändå sitta kvar. Det är kul. Mm. Ja. Det är fantastiskt att ni är kvar. Ja, inte alla kanske. Men, ja. Nej, men du har så rätt, för vi måste återerövra demokratin om igen. Det är ju det absolut, det handlar om. Absolut, absolut. Får jag säga en sak till om Lisa och Lilly som jag tycker... Kan jag hindra dig? Nej, antagligen inte. Jag säger det jättesnabbt. Nej, men det här tycker jag är viktigt. Jag kunde ju ingenting om historia och så fick jag ju läsa på då en jäkla massa och inser massor med olika saker, men bland annat på den här tiden. Jag tänker så här, vi lever nu i en tid när vi har så mycket åsikter om vad kvinnor har på huvudet eller inte har på huvudet. På den här tiden kunde ingen människa gå ut i Sverige utan att dölja sitt hår. Alla var tvungna att dölja sitt hår. Det är därför ni ser flickor, kvinnor ur arbetarklassen med chaletter. Det är inte för att de tycker det är snyggt utan för att de måste dölja sitt hår. Lisa och Lilly fick knappt gå utanför dörren. De var helt städslade vid hemmen. Hennes brorsa går ut och in precis som det passar honom. Han kommer hem småfull. Han har varit ute och dansat. Han yrkesarbetar. Medan Lisa får slita som ett djur. Får hjälpa sina föräldrar. Ta hand om sina syskon. Sköta hushållssysslor och så vidare. Så flickor och kvinnor hade ju så lite handlingsutrymme. Och vi levde ju under heder på den tiden. Vi var ett hederssamhälle. Inte herde utan heder. Alltså brorsan får gå ut som han vill. Men inte Lisa och inte Lilly. Du skämmer ut familjen om du är ute och dansar. Så att, låt oss också komma ihåg det. Sverige har inte alltid sett ut på det här sättet. Det är helt nya grejer. Så, ja. Och rösträtten och så vidare. Alltså, det är så många rättigheter och friheter. Inte bara det som vi har på pappret utan också friheten. Alltså att flickor och kvinnors rörelsefrihet var så extremt begränsad på den här tiden. Och idag får vi älska vem vi vill. Och identifiera oss som vi vill. Ja, det, vi får skit och vi får kämpa, absolut. Men det är ju milsvid ifrån hur de här kvinnorna hade det. Eller för all del, jag vet inte ens om alla definierade sig som kvinnor. Jag skulle heller aldrig säga att någon var lesbisk som jag inte har träffat eller som har sagt det till mig. Så vad jag säger är ju bara att de här två tjejerna hade ett passionerat kärleksförhållande. Det är jag helt övertygad om utifrån den research jag har gjort. Men jag skulle aldrig komma på idén att tala om vad de här personerna är. Arbetarklass, det var de. Det kan jag säga. Ja. Jag tycker det är så häftigt med din personliga resa. Jag vill gärna lyfta fram att det nästa år är 20 år sedan din första roman kom ut. Smulklubbens skamlösa systrar. Vilka har läst den? Är det? Ja, titta. Härligt. Men alltså Göteborg! Ja, gud vad jag rådnade när jag läste den första gången. Oj, oj, oj. Den här QP-scenen är ju... Ja, det är... Det var omtumlande. Många frågor jag fick om det där hade hänt på riktigt. Ja. Har det hänt på riktigt? Jag kan, vet vad jag kan säga. En bra sak ska jag säga om min morfar. När jag skulle komma ut så kom jag ut i tv. I Sveriges Television fanns två kanaler.
Jag ringde min morsa och så sa så här, du kanske ska varna morfar för nu kommer jag komma ut i tv. Åh, herregud, sommar. Nej, han kan ju få en hjärtinfarkt. Jag måste ringa för att varna honom. Vi var båda oroliga för hur han skulle ta det. Han var väl 85 då eller någonting sådär. Han gick ut i bokhandeln och köpte Smulklubbens skamlösa systrar inbunden. Och sen ringde han och sa, han var från Norrland, han bara, du, den där tågscenen, den var ju för jävla rolig, du. man ska inte heller underskatta människor. Jag har också jättemycket fördomar, men det är kul när de kommer liksom på skam. Men hur gick det till när du fick ditt första bokkontrakt? Första ligg, trodde jag du skulle säga. första bokkontraktet? Ja, men tänker på Smulklubben. Nej, men ska vi dra det också? Ja, det tycker jag. Nej, men då får jag ju dra det snabbt. Då var det så här, jag jobbade på tidningen Arbetaren. Och Arbetaren hade då sin första kvinnliga chefredaktör på 75 år, Anna-Klara Bratt. Och hon satt inne på sitt kontor. Och när jag får ett mejl, jag sitter utanför och jobbar där då. Och då står det subject, bok, frågetecken. Och i det mejlet så är det en förläggare som säger, jag har länge följt dig. Skulle du vara intresserad av att skriva en bok? Alltså jag hade så dålig inkomst på den här tiden. Jag säger bara det som en liten teaser på det hela. Ja, så då skriver jag ut på papper det här mejlet. Går in till Anna-Klara Bratt. Håller upp pappret och säger så här. Ser du mig? Ja, jag ser dig, säger hon irriterat. Vi hade pressläggning, vi hade alltid pressläggning. Ja, vad vill du? Jag kollar noga, för snart ser du bara röven, sa jag. Och gick iväg stesigt med mitt papper. Jag kommer upp på det här förlaget, ska ha möte med den här förläggaren. Kommer in och är lite... Jag har redan sagt det med självförtroendet, så ni fattar läget, arbetarklassen. Jag kände ju det när jag kommer in i Bonniers stora, pampiga lokaler. Jag hör inte hemma här. Varför är jag här överhuvudtaget? Kommer in på den här förläggarens kontor. Hon är jättetrevlig, frågar om jag vill ha kaffe. Ja, jag passade väl på då, smålänning som man är. Det var ju gratis. Ja, jag fick en kopp kaffe där, satte mig i stolen. Och det var en sån här dansk designstol. Vet ni, med stål och svarta såna här. Vet ni vad jag menar? Låg, kromad. Ja, du är en ung människa, vet vad de här gamla stolarna är för något. Låga stolar. Så jag sitter i den här stolen. Hon börjar prata med mig. Jag har ett anteckningsblock som jag inte antecknar i. Jag bara skulle se viktig ut. Som att jag var cool liksom. Så jag bara sitter där och kloddrar där hon pratar lite så här. Och så pratar vi på och så säger hon, jag vill skriva ett bok, bla bla, lesbisk hör jag. Okay. Och sen säger hon så här, säger jag till Anna, kan man få ett förskott? Ja, visst, säger hon då. Så ångrar en kalkylator där, så tar hon upp den och pipplar med den lite. Så. Ja, du kan få 25 000. Det här är 20 år sedan. Det var ganska bra pengar för ett förskott. Jag höll masken. Stoneface gjorde den minsappa antecknande. Ja. Och grejen var att mitt självförtroende hade liksom kasat. Jag hade kasat ner i takt med mitt pissiga självförtroende. Så jag kände sig, hon satt på en kontorstol, så det kändes som att jag låg ner med armarna på de här skenorna och skulle se cool ut samtidigt som jag antecknade då stoneface. Och då säger då, ta hon upp kalkylatorn. Jag jublade ju inombord. Då tar hon upp kalkylatorn, tänkte jag. Okej, jag med mitt jävla karma. Nu säger väl människan 2500. Ta hon upp kalkylatorn. Jag ligger ju ner vid det här laget. Jag är ju på golvet typ. Nej, jag har räknat fel. Oh, fan. Ja. 75 000 kan du få. Efter det hörde jag ingenting vad hon sa. Jag satte mig och kravlade väl upp lite och sen var jag helt blockerad av de här pengarna. Gick ut, sa bara ja, tog henne i hand, gick ut på gatan, skrek, ringde min morsa. Du fattar inte, jag ska få 75 000 i förskott! Går hem, skriver på den här då första, det som ska bli min första bok. Jag skriver och skriver och skriver. Och sen har jag en drink på min... Jag har en balkong i trappen. Och så jag bjuder in en av mina kollegor från Arbetaren. Magnus Linton. Han är också författare idag. Och
så säger han, hur går det med boken? Det går kanon. Det går skitbra. De är inte kloka, de här karaktärerna. De slänger batterierna i sopnedkastet och ligger runt. De är helt galna. Är det skönlitterärt, frågan? Och det visste inte jag vad det var, knappt. Så jag bara, ja, jag tror det. Säger han. Så ser han ut så här. Ja. Nej, men vad kul att DNs bokförlag har bestämt sig för att ge ut skönlitterära böcker. Alltså det var som att få en bucket i sink över sig. Jag inser ju då att jag har ju missuppfattat hela uppdraget. Ringer förläggaren och säger, du, det här är typ skönlitterärt. Helt tyst i luren. Kan du skicka in manuset? Nej, aldrig livet, jag måste skriva klart. Skriver de sista 100 sidorna i total ångest och svettningar. Och sen ringer hon efter en vecka och säger, nu kvittrar hon i luren. Nu har vi läst. Det är fantastiskt. Vi kommer ge ut det här. Vi ska bara se till att lägga dig på rätt förlag. Och vad är sensmoralen i det då? Ja, säger du. Ja, inte vet jag. Vad sensmoralen är. Det är väl att lyssna inte på all skit ni hör. Kör på bara. Det kan gå bra ändå. Det får väl vara sensmoralen. Yes. Mia Lodalen. Ja. Marcus Gustafsson. Verkligen. Tack snälla. Tack så jättemycket, Mian. Och vi kallar det för Gustav. Marcus menar jag. Gustav, vänta. Får vi ta en selfie? Ja, absolut. Får vi snart ta teknikerna vill gå på lunch. Nej. Men vi tar en selfie först. Stilla er lite nu. Stilla er på mattan här. Vi kan ta en vegovurre på andra sidan gatan. Ja, det kan vi göra. Absolut. Orkar du ta den? Ja, det är klart att jag orkar ta den. Alla kommer inte komma med. Nej, du kan ta. Får Alexa vara med också? Vad snällt. Ja. Så, är ni med nu då? Och vad glada ni ser ut. Ja, det är bra. West Pride, Göteborg! En till, jag såg så knäpp ut. Ska vi hoppa? Ska de hoppa? Nej, ni kan inte hoppa här. Ett, två, tre. Med som Stina Dabo. Ja, och patterna bara Pattarna åker rakt ner i golvet. Så går det med ålder. Ni är underbara. I love you all. Och jag har typ 5 böcker som jag signerar om någon vill köpa. Ja, men precis. Kom ner och få en signerad bok utav Mian. Och kom tillbaka hit sen också när vi är tillbaka ungefär vid 15. När är vi tillbaka? 15:30? Ja, 15:30, då blir det en massa grejer om asexualitet och så vidare. Var med oss via streamen också. Tack och hej!